Ines förenklar uttrycket 4 i parentes x plus 6 parentes, lång division 2 eller lång streck 2 subtraherar med 24 till uttrycket 2x subtraherar med 8. Beräkna uttryckets värde före och efter förenkling till ett värdefritt x-värde. Här, som ni ser, är att det här är före och det här är efter. E jag skulle vilja om för att börja med jag skulle vilja att x är noll. Så x är 0. Det var enklaste. Så om jag sätter in x på den här nu då så 4. Jag skulle ha där. 4 i parentes 0 plus 6. Det med 2 minus 24 så får jag. Eh, den här är 6. så 4 gånger 6 är 24 dividerat med 2. Vad blir det? 12. Minus 24. Så får jag negativt eh, 12. Och i B. Nej, eh, det här är före. Vi ska titta på efter. Så har vi 2 multiplicerat med 0. Det är fortfarande x är 0. Minus 8. Så har vi 0 minus 8. Eller lika med minus 8. Det här är efter. Är hennes förenkling korrekt? Vi fick två olika värden. Så jag skulle tipsa att hennes förenkling är inte korrekt. Därför att ett värde för x, jag skulle få samma värde för före och efter förenkling, men jag fick inte det. Så jag säger att det var inte korrekt.